Där såg du mig slå ett slag ifrån precis samma plats fast i verkligheten på Valderrama. Jag har nu valt på on course practice. Jag har valt samma slag här inne i simulatorn för jag vill träna på det. Fila lite på så jag kan komma närmare flaggan om jag eventuellt spelar där nästa gång. Vi har flera banor, flera tourbanor som vi kommer att arrangera kommande resor till. Så ta chansen när ni ser att tävlingar poppar upp. Använd den här funktionen. Spela in er på banan så vet ni hur det ser ut när ni kommer på plats. Så kommer ni förhoppningsvis slå slag som ni vill.